sången den går från högra sid till våren står. När Timrå ganska snabbt fick ledningen i matchen. Henrik Törnqvist, hur mycket tid som helst förbi Tommy Karonen, målvakten i Brynäs. Och på något sätt ett lag som är i sånt känsligt läge som Brynäs är. Sårat såklart, när dessutom 0-2 kom via Mattias Guter i slutet av den första perioden. Är den klart godkänd Brynäs första tredjedel. I den andra, två numerära överlägen för Timrå. Här, total upprullning när Ludvig Rensfeldt så småningom från Jakob Olofsson gör 3-0. Och sen också något senare Mattias Guters skott, Anton Vedin på returen till 4-0. Och det var ställningen efter två perioder. Och länge, länge in i den tredje så kändes det som att Timrå hade kontroll. Men det blev 5-3-spel för Brynäs. Och Danny Christo hittade Joel Kjellman som överlistade Niklas Svedberg. Kjellman som hade en del chanser i matchen fick näta. Och Brynäs fortsatte, slängde in puckarna mot mål. Den där returen kanske Svedberg vill ha tillbaka. Jesper Bokvist med sitt första mål för säsongen. Reducerat till 2-4. Det kom ytterligare ett mål för Gävle-laget också. Gandersson sköt och Joakim Rodin styrde in 3-4. Då var det ändå dryga minuten kvar för hemmalaget att jaga vidare på. Men närmare än så kom man inte. Skotten total dominans, 39-18 framförallt. 17-1 i den tredje perioden. Gamle guldhjälten. Hur känner du efter en sån här match, Niklas? Ja, fantastiskt skönt. Bra vinst, bra borta vinst. Onödigt i slutet där. Lite klantigt av oss allihopa tycker jag. Odisciplinerat. Ja, vilket drama det blev ändå. Det kändes ju, även om de sköt mycket skott i tredje perioden och sådär, men det kändes ju som att det inte var någon större fara. Vad händer? Nej, jag vet inte. Första perioden så kanske de kom ut ganska bra. Sen får vi första målen och då spelar vi på det. Och det känns stabilt. Sen jag vet inte, tredje perioden, de har lite chanser, men det har vi också. Jag tycker det känns stabilt. Och sen bjuder vi på en 5-3 helt onödan. Så att, ja. Och då blir form ett mål, sen andra målet kanske lite dålig tur av mig. Och sen blir det ju, de slänger in på kassan och form en 3 också. Men det spelar ingen roll, vi vann matchen, så att, jag är jätteglad.